Hjärtligt välkomna! Vi ska prata smarta fondtips. Med mig har jag Kristoffer Anemark, Carl-Henrik Söderberg analytiker Tack så mycket. Tack. Smarta fondtips, det vill jag ha i alla fall. Så det tänker jag att vi ska försöka orda om här. Vi ska prata lite offensiva fonder för den som har en lite mer våghalsig investeringshorisont. Och sen ska vi prata lite defensiva och lite smarta defensiva. Exakt. L lite genomtänkta defensiva. Lite genomtänkta. Mm. Uh, men vi börjar med att prata om oljan och den brasilianska tioåriga räntan. Vad har det här med fonder att göra? Ja, vad säger du karl Ska jag börja? Ja. Ja. Men, eh, Brasilien tycker vi känns eh, hett. Mm. Eh, om man tittar på hela den latinamerikanska regionen så har vi sett en omfattande transformering egentligen de senaste 30-40 åren. Man har gått från diktaturer, grillakrig, valutapeggar och hög inflation. Helt plötsligt har vi mer demokratiska styren, mm. rörliga valutor, vi har fred. Och... Bra demografi har vi också. Exakt, bra demografi. Och vi har mer centralbanker som inte är så kontrollerade. Och det här lägger de mycket bättre ja. grund. Mm. För, för framtiden, än vad vi har sett förut. och eh, vi tycker att De har haft några tuffa år bakom sig, eh, men nu börjar vi se ekonomisk aktivitet som tickar upp igen. och eh, De ligger enligt oss mer fördelaktig fas i konjunkturcykeln än om du kollar på mer utvecklade länder. Ja. Men, men Det här är ju en av de här klassiska brickländerna som mm. vi har pratats om i en, under en lång tid. B är ju Brasilien. Eh, och de har ju, som du säger, fått positiva vindar. men... Är de ett, utvecklat, eller liksom är de ett industri, moget industriland ännu? Nej, eller är de inte på ännu, men är de är på gång. Mm. Alla har alltid sagt att Brasilien har en otrolig potential. Tittar vi i landytan så är det större än Australien. exempelvis. Det finns en stor befolkning över 200 miljoner invånare så det finns en inhemsk marknad också som man kan exportera. Lite som USA har ju också en stor inhemsk marknad som är en av anledningarna till att den amerikanska marknaden är ju så attraktiv för att det är just den här storleken på den inre marknaden som lockar. Mm. Och Brasilien har ju väldigt mycket råvarutillgångar också. Och mm. På den här grafen som vi var inne på, lite olja mot tioåriga brasilianska räntor, ja. så, så ser vi ju att Ja, 2015-2016 så hade man ju en otrolig realekonomisk kontraktion egentligen. Real-BNP sjönk 3,5-3,6% båda åren. Så det var ju en depression egentligen. Mm. Sen så har man ju kommit ut från den svagheten och ekonomin växte 1% 2017 och 1% ungefär 2018. Ja. Men nu har vi den nya Jair Bolsonaro som är någon form av tropisk variant av Donald Trump. Så, och han, han ska göra lite det Donald Trump har försökt göra. Alltså, sänka ja. skatterna, reformera pensionssystemet, eh, privatisera mycket. Paulo Guedes som är eh, finansminister, han är ju en detta investmentbankir. Mm. Så han tittar ju på olika sektorer som är just nu offentligt ägda. Så de är väldigt market-friendly? man ska Exakt. Säga. Så. Och det här gillar ju marknaden? De är ja. så marknadsvänliga som man kan komma. Mm. Och sen så har de ju också det är ju lite kontroversiella figurer, självklart, för de är ganska långt ut på högerkanten. Samtidigt så, så är det kanske hårda nyper som behövs i Brasilien, mm. för att vet, man har haft mycket korruption, eh, hög kriminalitet. Så för att fixa de här problemen så, så kanske behövs en Bolsonaro-typ. Ja. Ur ett investeringsperspektiv. Ur ett investeringsperspektiv. Mm. Och sen, Jair Bolsonaro heter ju Messias i mellannamn också, så Oj. det kanske blir Messias för Brasilien. Ja, vi får väl se. Men det vi ser i alla fall är ju att oljan börjar ju dra. Det är ju, har vi på vänstergrafen, den gröna. Och sen har vi ju en ganska låg tioårig ränta. Uh, eller sjunkande åtminstone, men inte låg. Den, är, alltså, den, är, ju, den är runt 9 ja. men den inte två siffror längre. Nej. Och tittar vi i ränteläget i Brasilien... så... Börjar stabiliseras ja, Det börjar lite. stabiliseras. Men det är också att styrräntan är rekordlåg nu på 6,5 Det låter ju kanske jättekonstigt ja. i Sverige liksom, när vi ja. har minusränta. Men inflationstakten är runt 4 och har också kommit ner jättefint. Och mm. det som Caset i Brasilien nu också, är att man har... Man, I och med att man haft så höga obligationsräntor så har ju lokala inhemska investerare har ju tittat mycket på obligationssidan och tänkt så här, Men varför ska jag äga aktier när jag får så hög kupong på obligationer? Och som du vet så är det lite annan riskprofil på obligationer och då har man då har liksom marknaden blivit lite nedtryckt. Men nu har du den här rotationen ur obligationer in i aktier så du har inhemska köpare som kan också trycka upp den marknaden samtidigt som du har utländskt kapital som flödar in i landet. Man har ju haft bytesbalansunderskott, men man har det som kallas foreign direct investment, alltså FDI. Eller steg till det, 5 av BNP i december. Så, mm. så kapitalet liksom strömmar in i landet. Man bygger fabriker, man utökar kapacitet, mycket capex. Så det blir den här godartade investeringscykeln som sen kan eh, driva ekonomin framåt. Och sen kan man komma ihåg att lägre räntor stimulerar ju också ekonomin i sig. Också. Ja. Eh, och dessutom, konsumenter är jätteviktiga i Brasilien precis som det är i många andra större länder. Så konsumtion är ett viktigt tillväxtben ur BNP-perspektiv. Här ser vi lägre arbetslöshet, och lite, och lite löneinflation och stabilare utsikter. Så det är positivt. För och, och konsumentförtroendet är ju på topp nu. Också. Ja. Precis ja. som när Trump tillträdde så såg vi den här otroliga stegringen mm. i konsumentförtroendet hos amerikanska hushåll. Och då fick vi det ju den här uppstället, att BNP-tillväxten accelererade. Mm. Och där har vi ju liknande tendenser i Brasilien. just att konsumenterna, Brasilianare gillar i allmänhet att gå ut och shoppa. Och nu, är man extra, nu ser man liksom på framtiden med lite ljusare mm ögon och då, och då driver det ekonomin framåt. Så att om man ska försöka summera det så har vi en governance som är market-friendly. Mm. Vi har en inhemsk konsumtion, en stor marknad som också är en drivare. Mm. Vi har en sjunkande ränta vilket ger ju en penningpolitisk fördel för marknaden. Så att det är liksom Börsen och bolag ser ganska attraktivt utifrån sett. Ja det blir en intressant Men... mix och just eftersom man ja. då ligger lite efter i konjunkturcykeln är en många andra i, i världen så, så ser det lite intressant ut. Intressant spel, så, sen har vi råvarubenet också med oljepriset som är på väg upp mm. och ja, man har lite andra råvaror också som man, ja. som man exporterar. Aluminium och annat. Så. Eller bauxit. Ja. Om man vill då komma åt det här. Eh, ni har tagit med tre stycken offensiva fonder varav en då ETF som speglar ju specifikt den brasilianska marknaden. Mm. En indexfond. Uh, och då får du ju liksom marknaden i ett bräde i princip. Exakt, du får ett tvärsnitt av den brasilianska ekonomin egentligen. Mm. Ganska mycket gruvfokus i, på den brasilianska börsen men, men det är ändå ganska intressant liksom exponering. Och den här, just den här fonden är ju hyggligt billig. Avgiften mm. ligger runt 0,65% per, per år. Uh, och tittar vi liksom som svensk sparare så är det ganska svårt att få exponering mot den här marknaden. Då är det ofta aktiva fonder och de ligger runt 1,5-2% i avgift. Så, men samtidigt som, som kategori så har de inte överpresterat gentemot index. Då. Så, ja. så då kan man ju kanske ta en indexexponering i alla fall. Mm. Och, vill man, och vill man diversifiera sig över hela regionen så finns det ju bredare latinamerikanska fonder också. Ja. Ska tilläggas, precis. Ja. Men, men den här gameplay på Brasilien mm. då är ju den här X-Tracker MSI, MSI Brasil en ETF som är relativt billig att du får tvärsnitt. Ja. Och den är ju skönare också än kanske vanliga fonder där stopptider och annat. Det tar några dagar innan ja. man kan avbryta. Här kan du köpa och sälja snabbt ja. såklart. Exakt, det är ju en ETF. Och en annan ETF ni har med er då är ju den svenska exakt högutdelande. Där får du ju bra tvärsnitt över svenska börsen. Mm. Nordiska, egentligen. Nordiska... Det är 45 nordiska bolag. Ah, okay. och, och De följer ju någonting som heter Handelsbanken Low Volatility Criteria Index. Så, mm. så Det är de här lågbetabolagen, så det är lite mer defensiva utdelningsbolag. Ah, Mycket telekom, yeah. försäkring, yeah. bank för vissa då. Men, men det är ändå, jag tycker att det är en intressant mix här. Yeah. Och Det är en väldigt intressant smart betafond som, som de har lanserat. Just så det. Ett lite mer försiktigt val då kanske den brasilianska. Ja, precis. Den här är lite ja. mer defensiv. kan mm. man ju se det som. Och ser vi bara kursutvecklingsmässigt... Nu har ju exakt eh, snart två år på nacken, ungefär två år sedan de lanserade den. Eh, den här brasilianska br fonden har funnits längre. Mm. Eh, brasilianska etf har ju funnits längre än så ytterligare. Men eh, det är inte lika stark kurs och kursrusning, men, men bra tvärsnitt över svenska, eller nordiska börsen med lägre beta framförallt. Precis, om man vill ha kupongexponering så är det väldigt väldigt ja. bra alternativ. Så att man, då har man inte direkt bolagsspecifik risk utan man sprider ut det i en korgbolag bolag som man vill ha mer utdelning Och den fonden är ju i sig utdelande för den som gillar det. Jag tror att utdelningen är slutet på maj någon gång. Så, ja. eh, så det kan man. Och sen USA, vad är tankarna där? Ja, en USA... marknad som har gått starkt. Ja, exakt. Den har gått fantastiskt. Ja. De tittar framförallt i svenska kronor så har det varit en otroligt stark marknad. Och det är ju lite så att många har ju sparande i globalfonder och USA väger ju mycket i globalfonder som vi alla vet, 50-60%. procent. Men det är inte så många som har kanske ren amerikansk exponering, indexexponering. trots att det är kanske är där alla vill vara just nu åtminstone. För det är ju så att kapital dräneras från Europa in i USA. Dels för att ja, ränteläget är högre än i Europa, så, så det är kapital strömmar naturligt in. Men sen så är det också så att amerikanska näringslivet är ju väldigt konkurrenskraftigt. Om vi tittar på innovationskraft. Alltså Europa kan inte riktigt mäta sig med USA. när vi tittar på de här innovations... De mest innovativa bolagen i världen och tech och medicinteknik och annat. Så det är amerikanska? Liksom. Ja, det är amerikanska. Och, och det är ju så för har du en så stor marknad så är det... Alltså talanger söker sig naturligt till USA och det finns ändå den här innovationskraften, entreprenöriella liksom, Ja, Spotify, vi, vi tappar dem till ja, USA exakt. En, det finns en attraktionskraft mm. där. Ja. Och de vet hur man värderar sådana här bolag också. Mm. I, i, I Sverige så är det ofta vi tittar på hög, högt värderade techbolag och tänker att det där är liksom övervärderat. Men om man, om man kanske kan blicka fem, tio år framåt så är bolagen något helt annanstans än vad de är idag. Och det, den finns ju mer i USA. Då. Mm. Samtidigt som den här fonden så är det ju, det är ju bara ett, en, en indexfond. Liksom. Så man får ju ett tvärsnitt av amerikanska börsen också. Och det är till en låg pen. Peng. Det ränt eller, avgiften ligger runt 0,2 procent. Okay. Det är en billig ja. indexfond. Men den har vi lite offensiva fonder. Mm. För den då som är lite mer våghalsig. Defensiva. Och här tänkte jag att vi ska orda lite om räntefonder. Och framförallt de olika karaktärsdragen en räntefond kan ha. Om vi börjar med en utländsk räntefond. Det här har jag ju noterat mer och mer ett ökat intresse och jag fattar ju varför. Och det blir ju ännu mer uppenbart här. För det ni ser framför er nu är SCB korträntefond i dollar. Det är den blåa linjen och det är det egentligen den här fonden är exponerad mot. Eh, ränteprodukter i, do i dollar. Men om vi då när du som svensk innehavare har den här i din depå, ja då får du ju en naturlig kronkonvertering. Och Det är den som är den gröna linjen. Eh, sen en liten räntefond som egentligen tickar på ganska positivt och vi ser senaste året upp 1,7 har i svenska kronor mått mätt stigit 13 det är En fantastisk utveckling för en korträntefond. Ja, men så är det. Och korträntefonder är ju ett ställe där man vill kunna parkera sina pengar och ändå kunna ha dem ganska lätt tillgängligt. Eh, Så Det här är också ett sätt att kunna exponera sig mot en annan valuta också. för att sprida riskerna inom då den här parkeringsplatsen. Ja. Vad man ska säga. Ja, och den har ju gått fantastiskt. Och amerikanska räntor bidrar ju också, att de är högre än vad de är i Sverige. Så att det... ja. Precis. vi har ju den här Korträntefonden finns ju i aktiespararens också. Mm, ja. eh, vi plockade in den redan innan den här dollarrusningen just på teman att alltså, räntedifferentialen är ju så betydande nu. Liksom, du har minusränta i Sverige, så du torskar på att ha det. Alltså på kortare mm. löptider. Och Sen eh, så har du ja, en, en centralbank som har höjt räntorna. Så, styrräntan i USA ligger ju 2,25–2,50. Eh, och De här instrumenten som är statsskuldsväxlar, alltså T-bills i USA... och sen så har du, eh, Det är lite företagsobligationer. Ja, företag exakt, med kort duration, commercial ja. paper, eh, Bostadsinstitut. Liksom kortare... Ja, Allting ger en bättre yield. När man ska likviditetsplanera så gäller det ju dels, okay, vilka, vad vill jag ha för någonting? Mm. och sen, ja, men, i vilken valuta. vill jag ha? För Det måste man ju också tänka på. Att det är ingen som försvarar svenska kronan nu. Eh, nej, inte ens Riksbanken. Som <tryck> fast, deras mål är att liksom bibehålla ett stabilt penningvärde. De säger nej men det är inte vårt jobb att hålla Det, så det är lite oklart vad de gör på Brunkebergstorg. Men, så om inte ens Riksbanken titta på det här eller man kanske ja. till och med vill ha en, en, en lägre krona för att liksom, ja, försöka stimulera ja, försöka stimulera och kanske anpassa industrin, liksom vid lönekrav och allting via valutakanalen snarare än att kanske ja, för att behålla konkurrenskraften i allt väsentligt. Då. Eh, så ja, då kan det faktiskt vara bra att ha exponering mot USA. Men man märker ju när man tar en liten längre blick. Ta tillbaka till 2017 så är det ju en volatil resa. Eh, det blir ju naturligt det, när man har den här valuta Kurs ja verkligen, det är ju av förklaringen. Till det. Ja, så det är ju verkligen en kronförsvagning som har förklarat det. Tror man fortsatt på en stark dollar och en fallande krona och du vill parkera pengarna i någonting lite mer tryggare, ja, då är ju den här eh, liksom, vägen att gå. Ja. Men oavsett vad, det är omöjligt att veta hur framtiden ska gå. Så ja. om man har ett diversifieringsperspektiv så är det, kan det ju vara vettigt att ändå ha den här och Kanske en annan SEK. Exakt. Och, och om vi tar lite andra typer av korträntefonder så har vi ju än en gång då den gröna, eh, SEB korträntefond i dollar, fast konverterat till SEK. Sen har vi även här då mörkblå, eh, en norsk likviditetsfond. Likaså det grå strecket är rullande ett år. Den är lite lätt positiv och sen har vi ju även i schweizerfrancen där det har också gått väldigt starkt. Uh, den har ju också stärkt sig och än en gång kronan har försvagat mm, sig. Precis. Uh, så att På tal om diversifiering, ja. det är svårt att veta vilken valuta som kommer att vara den absolut starkaste framöver. Men om man nu en fortsatt svag krona då är det här åtminstone en alternativ att kolla på. Ja, det är en bra korg med tre, med tre olika räntefonder. Ja. Och, och det, ja, den här norska Holbergs är väldigt intressant just nu. För Som vi vet, Norges bank höjde här för några veckor sedan räntan igen. Så nu ligger styrräntan på 1%. Mm. På plus, inte minus som vi har i Sverige. <laughs> jag så, ja, det måste man göra i Europa. Ja. <laughs> och man har ju en oljedriven ekonomi som är på uppsving just nu i Norge. Ja. Så man har ett helt annat inflationstryck i ekonomin än vad man har Sverige och Tittar vi norska kronan så är den upp 5% mot, mot svenska kronan i år. Så vi får se om vi bryter upp här genom 10 nivån som har varit en, en signifikant teknisk nivå då, mm. på men. Men, men den ser i alla fall intressant ut för där, där har du eh, exponering mot en lokal valuta där det finns ett visst positivt ränteläge samtidigt som ja, det kanske blir några höjningar till i Norge. Eh, och så har de investerat självklart i penningmarknadsinstrument alltså från bostadsinstitut, statsskuldsväxlar och annat. Eh, så så det, är ju, det känns ju mer attraktivt att exponera mot Norge. för Tittar vi Norge så har ju de andra möjligheter att stimulera sin ekonomi också. Ja. Man har ju... Allting är ju egentligen icke EU. Eh, liksom... Exponerat här. Mm. Det är ju samma med Exakt. Ja, Men där har du skillnad. Där har du inte räntan på samma sätt. De har ju, de har ju negativ ränta precis som oss. De har till med minus 0,75. Men. men där har du verkligen en safe haven när det kommer till valutor. Ja. Så, så det kan ju också vara ett läge om man tror att börsen ska ner här eller du tror på en bred konjunkturavmattning. Då kan det ju bli att Marknaden tenderar, så tittar vi tittar på de stora flödena som valutamarknaden drivs av, då blir det safe haven-flöden till schweizerfrancen. Och då kan schweizerfrancen stärkas, faktiskt till och med mot dollarn. Så, mm. så, så det, den kan ju vara intressant ur ett rent liksom, spekulativt valutaperspektiv. Ja. Och eh, den här UBS-fonden, den finns ju bara på Nordnets plattform också. Så det kan ju vara bra att tillägga. Den finns inte på Avanza. Snyggt! Men i vilket fall, en, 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 väl diversifierad och det är nog det man behöver tänka på när man har de här valutaexponeringarna. Eh, och framförallt förstå att det är det som påverkar avkastningen. Men om man då istället vill ha en svensk räntefond, då bör man ju också vara medveten om att det är skillnad på räntefond och räntefond och vad det faktiskt ger i avkastning. Nu ser vi ju två stycken här relativt likartade. IKC avkastningsfond och Spiltan Räntefond Sverige. Men det har ju haft en ganska stor kursutvecklingsskillnad. Precis. Vad är det som förklarar det? Jag skulle säga att huvudanledningen är väl eh, att IKC investerar i eh, papper som inte är ratade. Ja. Som är en stor, en stor skillnad. Plus att de, ja, de tar helt enkelt lite högre kreditrisk. Och de, Det är samtidigt en mindre fond. Kan vara lite mer snabbfotade kanske. Mm. Eh, det skulle jag säga huvudanledningen. Men han har gjort ett fantastiskt jobb. Förvaltaren, Lars Bredenberg han heter. Lars eh, Bredenberg, tror jag ja. det. Eh, och det ser man ju där. Ja, verkligen. Men, eh, men det är någonting också behöver vara medveten om att de har klivit längre ut på risk Skalan? Marginellt, ja. Okay. Absolut. Och de vann ju pris här. Var det någon månad sedan för ah. bästa fond sett till riskjusterad avkastning över tid. Ja. Jag inte missminner mig. För, uh. för, för det är ju så liksom att Många, många såna här ränteförvaltare går ju på investment grade rating. bara. Mm. Men om man, alltså där man kan tillföra värde som ränteförvaltare är ju att titta på papper som inte är ratade. Mm. Alltså olika, Fastighetsbolag och ja. annat som inte har, har hunnit bli ratade av de större mm. kreditvärderingsinstituten som Moodys och Fitch och alla de här. Gör en egen bedömning. Exakt, ja. ta en mer aktiv position. Och självklart mm. kan det, ju, det kan ju gå fel men om du sizar portföljen korrekt så kan du ändå få överavkastning gentemot mm. ja, någon som bara placerar på investment grade exempelvis. Mm. Eh, för det, är ju, det råder ju brist på liksom högkvalitativa mm. papper som gillar bra. Och och då, investment grade, förlåt, det är ju alltså bolag med hög kreditvärdighet. Exakt. Ja, exakt eh, ja. eh, eh. Motsatsen är high yield. Då. Ja. <laughs> Det är låg kreditvärdighet. Ja. Ja. ja, men det är verkligen... Eller junk som det hette förut, <laughs> skräp. Ounce. Men det låter ju ja. bättre med high yield än uh, skräp. Ja, verkligen. <laughs> det är ganska stor skillnad semantiskt. Ja, är det men, det faktiskt? Men, men det är bra förtydligande. Men uh, det du egentligen säger är ju att uh, det finns olika räntefonder uh, och, och man behöver kolla väldigt mycket på vad det är för typ av förvaltning som de har? Och vad det är för typ av risk på innehaven? Hur mycket mer går de upp? Eller går de upp lite mer bara och är smarta med att jobba, mm. försöka hitta den här alfa Nej men det är lite kul för man, man drar ju ett lika med, med räntefonderna med att de är tråkiga och inte händer så mycket men uppenbarligen så ser vi ju beroende på om du tar exponering mot valutor eller olika räntefonder så finns det ju en hel del Det kan hända avkastning. väldigt mycket. Ja, faktiskt. Och, och det är ju så, en, en sanning i fondbranschen är ju att många förvaltare blir ju offer för sina egna framgångar. Alltså när du har en fond som är väldigt framgångsrik så attraherar det väldigt mycket inflöden och då får man en väldigt stor size på, på boken och då måste man placera och då blir, då blir det svårare att hitta de här felprissättningarna för då måste man röra sig i liksom, större bolag. Eller... Du har miljarder istället exakt. för miljarder. Ja, Exakt! Ja. Så man kan inte ha den här snabbheten och den här... Mm. Den mer den agila strategin. Ja, det är ett smart fondtips också. För den som vill försöka leta lite högre avkastning. Mm. Mm. Och man ska inte titta på för små, för då kan de läggas ner också. Eller fusioneras mm. in i någon annan. Så, ja. så man måste ändå ha någon form av framgångskoncept mm. som ändå är relativt stora, men inte för stora. Ja. Bra! Mycket matnyttiga fondtips hann vi med där. Uh, både offensiva och defensiva och lite smart beta däremellan. Ja, precis. Stort tack för era tips. Tack själv. Och Hoppas att ni har fått ta del av de här tipsen och tar med er dem i er förvaltning. Och är det frågor och funderingar så skjut gärna in det i kommentarsfältet så ser jag till att de här herrarna får ta del av det. Om ni har funderingar. Jag tror vi säger tack för oss och lycka till med investeringarna och tack för att ni kunde delta.